God morgon, Batman. Ska vi komma ut? Så ja. God morgon. God morgon till Batman, god morgon till er, god morgon till alla. Vi tänkte faktiskt börja direkt med att sätta igång med badrummet nu, för snart kommer en golvläggare till vårt sovrum och vi ska bryta bort lister, och imorgon ska vi börja måla och byta golv. Vart du så taggad? Det betyder att vi inte får sova här inne, vet du, att vi måste flytta ditt hus. God morgon. God morgon från mig, Affe. Gick du in och lade igen här? Vi ska börja med badrummet. Innan vi börjar skälla pyntet liksom, så måste ju allt skit och alla kartonger och allting ut. Så att vi börjar städa och sen pynta. Jonna har faktiskt lovat mig att få ha klockskåpet på den här svarta byrån här. Det kommer bli awesome, det tar vi sist av allt. Det här ska jag få inreda med alla nya klockor sen. Små handdukar, och det här är ansiktshanddukar till Jocke. Så de ska bara vika ihop och lägga i hans låda. Jag hoppas jag blir befordrad snart, alltså, för nu är jag ju bara skräphämtare här inne. Jag börjar misstänka att det aldrig fanns i Jonas plan att vi skulle hjälpas åt med inredningen. Jag är bara en sopgubbe. Ska vi se hur badrummet blev? Titta vem som kommer. Jag är inte riktigt klar än, men gillar du det? Tycker du det är fint? Ja, vad bra, gubben. Batman, kan du lämna skåpet, är du snäll? Du ska inte sova där inne. Batman, kan du komma ut? Det var inte riktigt en hundkoja vi hade byggt ihop här. Men jag vet inte vad Batman tror, att det var han som skulle bo där eller någonting. Så ja, tack så mycket. Tack så mycket. Nu är du ju här inne igen. Tut tut. Det är ingen matskål, det är pappas lilla sak här. Men vet du vad? Din favoritsak kommer snart upp. Men först ska pappa packa in klockorna och sen kommer din favoritsak. Jag älskar klockor, så det här är julafton för mig alltså. Och jag väntar flera veckor med att sätta in dem här i klockskåpet för att det skulle vara till huset. Och jag älskar verkligen såhär Nick Cabana-klockor. Detta är inget betalt samarbete, så nu vet ni att jag är ärlig i alla fall. De här klockorna är to die for. Vad har vi i den här? Så jävla snygg. Finns det någonting bättre än klockor eller? Det är tur att klockorna är så snygga som man faktiskt kan ha någon som en inredningsdetalj också. Det gillar jag i alla fall. Jag kommer säkert köpa andra märken sen också, men jag kände att jag ville fylla hela skåpet direkt. Och då hittade jag så här Nick Cabana-klockor och bara, nej men jag rensar hela sidan typ. Som kallas en klockkyrkogård. Nej, nu är jag verkligen i heaven alltså. Fy fan, så snygga klockor! Förlåt, pappa skrek, förlåt. Han är inte arg, han är bara exalterad. Den här älskar jag verkligen, för den följer lite färgen vi har i badrummet. Den här följer också lite färgen i badrummet, vi har guld och svart. Sen den här roséguld är ju riktigt fet alltså. Jag hade ju faktiskt 9 klockor sedan innan, den här kommer jag ju behålla, i alla fall Gant-klockan, den är riktigt snygg. Sen den här Denny Wellington kommer jag nog också behålla, den är riktigt snygg. Jag kommer ju inte kasta de andra, men jag menar de som får med i skåpet. Vad är kraven exakt för att få vara med i ditt klockskåp? Det är ju dresscode, ingen skadad urtavla, inga skavanker på bandet, att man tickar. Nej, men de som är snyggast vill man göra framme. Fan, nu är det ju fel mått på alla de här, då måste jag ju flytta de här. Det är lite som Paradise Hotel, man vet inte vem som kommer bli utröstad ur skåpet nästa vecka. För det kan komma in en ny, het, ung klocka alltså. Jag tror att de här gamla veteranerna här inne är lite oroliga nu faktiskt. Då var äntligen klockskåpet fyllt, det tog nästan en timme så fixa och justera så att de var rätt längd också. Och de här höll inte måttet, jag är ledsen grabbar, bättre lycka nästa gång. Nu ska vi bära in skåpet. Jag har gått tillbaka till gamla tjänsten och slänga skräp nu. Japp. Yes. Jag sparar 2 askar så att Jocke kan ha dem när vi reser iväg och sådär, så de inte förstörs och blir utrustade i den fina skåpet.
Här har vi vårt provisoriska kartongrum som är två hela rum, så ja, det finns en del plats. Nu är det dags för Batmans sista favoritgrej. Okej, är du beredd, Buffé? Ja, vi har en liten dilemma här mellan mig och Jocke, så att vi inte är helt 100% klara, utan vi vet inte vilken pumptvål vi ska ha. Jag vill ha den här Gant-pumptvålen och Jocke vill ha den här pumptvålen, så kommentera gärna vilken ni tycker. Det där är så det ser ut nu, men vi ska faktiskt egentligen göra mer. Men vi väntar på några saker som inte har hunnit komma än. Så att det är en guldkandelaber som vi ska ha på golvet, den är så här ganska stor. Och sen lite mer pyssel och lite blommor och sådär. Och sen byta den här till guld. Ta bort de där och byta den till guld. Nu ringde Daniel och golvet fanns inne, så han har hämtat det! Yes! Idag har jag hämtat golv, Jocke, så nu är jag golvläggare. Jag upprepar noga, Daniel kommer inte lägga något golv, han har självklart hjälp med sig. Jo, jag ska lägga golv och jag ska riva och greda upp också. Du är duktig på bokföring och sånt där, inte lägga golv. Jag är ledsen. Bokningar faktiskt. Bokningar? Ja. Bokningar av vad? Av kaniner och bokar ut kaniner. Ja, skitsamma, hämta golvet nu. Fan. Nästa gång får vi vara fem man på det här alltså. Jävla skit där. Daniel, du är duktig på data. Det här, ser det här ut som data eller? Det är ingen jävla data det här, Jocke. Det är ingen data, jag har det här. Här är då golvet vi ska till övervåningen. Flytta på dig, gubbjävel! Jag har tagit bort lite av plasten här så ni kan se hur det ser ut. Och det här golvet ska vi då ha på hela övervåningen. Och det känns riktigt nice det här golvet. Och det första golvet som vi tidigare sagt ska bytas är då sovrummet. Det känns riktigt ovärt att ha tagit in alla grejer hit när vi ändå två dagar senare ska ta ut allt för att vi måste lägga om golvet. Och vi tänker ju även byta så här lister och sånt, så de här ska vi bryta bort sen. Sen ska vi beställa en ny dörr till badrummet innan vi glömmer det. Och sen ta bort alla taklister. Och imorgon kommer vi börja med att måla det här rummet. Det kommer bli så awesome alltså, jag är så taggad alltså. Även om jag är ganska säker på att det är jag som bidrar absolut minst med inredningen faktiskt. Farsan ser dig, inte hålla på att skälla utanför. Jag ser dig var du än är nu. Nej. Jävla rebell alltså. Nu är det klart i alla fall. Nu är allt golv för Jocke och Jonas rum uppe. Så nu måste vi börja riva lister. Hej. Hello. Finns det snälla barn här eller? Jag är ganska snäll ibland. Yay, värme! Ska du elda? Det där är behövligt för vi vet inte riktigt hur. Alltså det är jättevarmt där uppe och kallt där nere. Så äntligen lite värme. Alltså igår när jag var här så var jag lite så här deprimerad när man ser en eldriven braskamin framför en riktig. Det är inte riktigt okej, så därför tänkte jag att det här blir roligt mycket trevligare. Ska vi se om det här fungerar? Jag tänkte att det är lika bra att jag gör det här först som vi ser så det inte liksom ryker in överallt. För det är en massa spel och grejer som inte ens jag vet hur de funkar på den här. Jag vet hur man ska göra med den. Man ska göra så här. Du ska lägga in veden. Aha! Och sen ska du stänga luckorna men inte helt. Eller vänta, du ska tända först. Och sen stänga luckorna men inte helt. Nej, det vet jag. Och sen när det brinner så stänger man helt. Det känns som att du är våran pappa typ och bara kommer och fixar så här grovjobbet liksom. Man försöker ju att uppfostra. Ska man inte ha tändvätska? Nej. Du har en brasa nu, baby. Ja, jag får ju alltid göra roliga jobb. Jonna ska sälja sin iMac och då är det istället jag som får installera om den. Så jag får ju inte känna om någon brasa, ja. Nej gud, det har ju varit så jäkla jobbigt för honom att packa alla väskor och packa alla kartonger och bygga ihop alla möbler och allting. Usch, vad jobbigt det har varit. Jag får bara slänga skräp och göra tråkiga saker. Installera om dator, Jocke. Slänga skräp, ja men det kan Jocke göra. Yes, då ska jag och Alex ta ner listorna va? Yes, stämmer. Inför golvläggning, så det ska bli intressant. Följ med här och kolla hur det blir. Alex, det här var ju enkelt. Det här kan ju jag göra. Som en nysning. Ja, men det här fixar jag. Det här är ju inga problem. Varför ringde du mig för? Jag vet inte fan alltså. Inga problem. Det här fixar jag helt själv alltså. Inga konstigheter. Boom! Nej, men det här är ju easy peasy lemon squeezy eller vad fan man säger. Imorgon kommer ju målerifilman så... Vi hjälper dem lite bara, inga problem. Nu hämtar jag Jocke så han ska få se hur svårt det här är. Ja, titta, till och med jag klarar det här. Så du börjar i kanten.
Det går bra, det går jättebra. Nej, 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 nej! Inga dumheter! Ja, det bor en liten hantverkare i mig. Nu är det dags att knäcka ner taket också. Ja, då har de tagit in proffset här. Nej, ska du verkligen göra det där? Ja, vi har ju hantverkare här. Ska du verkligen göra det där? Ja, men det är så, jag är ju bäst av alla, säger de ju. Daniel, jag är jätteosäker på det här. Daniel. Du är ju redan trött. Det här kommer inte sluta bra. Daniel. Lägg ner den där nu, va? Ska Gustav göra det? Jahopp. Jahopp. Oj, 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 träningspass. Är man stark så är man. Kartonger helt fulla. Ta med en hand. Uppgift nummer två idag, att försöka rensa så att det blir mer tomma ytor, bort med kartonger. Jahopp. Jahopp. Ja, då är det dags för Would You Rather. Och den här gången var det min tur att välja. Och Jeremias behöver inte ens vara här. Daniel står ju bakom kameran. Men jag har tyvärr valt Jocke. Jag hade på känn, så jag visste att han skulle välja, men jag bara hade på känn för han såg så lurig ut när han kom förut. Det känns jävligt skönt att det inte är jag i alla fall. Kasta inte bananer för fan. Jag kan säga så här mycket att jag har varit ganska snäll i mina val. Jag har två stycken valt Jocke och båda två är ganska så snälla. Här får komma en banan. Det jag har valt i alla fall är att antingen göra te utav en talgboll eller köra 5 minuter i något gammalt välbeprövat. En röd Mini Cooper, alltså underkörning. Som ni ser så är bilen nytvättad och fin. Nej, men det är väl en liten pik, jag antar jag måste komma igång med övningskörningen. Alla ligger på mig nu, när jag ska barn måste jag kunna köra bil, säger de. Exakt. Vi kör övningskörning och du får ha den här när vi kör då. Du ser ut som en sån där limo-driver. Det är lite snyggt där. Vi kör. Vi går ut och hånglar i bilen. Yes. Det var nog nästan ett år sedan jag övningskörde den här, så jag är lite nervös faktiskt. Men jag tror det ska gå bra, det sitter lite i ryggmärgen eller vad det heter, hur man gör. Alltså jag tror att det här kommer gå skitbra faktiskt. Jocke har utvecklats mycket under ett år nu och han känns lugnare, så jag tror att det blir en lugnare körning nu. Bälte på först, safety first. Det kan du. Då är vi igång, eller inte igång, bilen är igång i alla fall. Men jag tänkte jag filmar framåt så får ni se hur jag kör helt enkelt. Så får vi göra någon seriös övningskörningsvlogg någon gång. Men ja, tumma upp om ni gillar det här konceptet, kommentera. Och om vi ska ha det på Tobbes kanal kanske. Okej, jag har glömt handbromsen. Ja, som vanligt. Det är ett återkommande koncept. Oj. Fel igen. Och riktigt bra det, Jocke, tycker jag. Ja, det går. Jag tycker det känns men mycket. Men de jävla vinnerutetorkarna, de gillar jag inte. Jag har inte varit så aktiv i vloggen nu, för jag har sprungit omkring lite överallt och lite sådär. Och nu kom min vän Lina, som inte vill vara med på film. Men vet ni vad jag hittade när vi höll på att rensa här? Jag hittade massa blöjor. Varför vet jag faktiskt inte. Det kan vara att jag har gjort en blöjtårta någon gång, eller så kan det vara att jag har varit barnvakt. Men du är tur att jag sparat, för nu ska jag ha bebis. Luktar riktigt gott faktiskt. Det här måste jag ta med mig hem. Okej. Okay. Och nu bor ju vi lite längre från stan och har inte hunnit handla än, så... Ja. Som att vi brukade laga mat när vi bodde i stan liksom. Jag försökte vara lite nyttig i alla fall och beställde lite fisk, pulvermos, sallad och ja, mycket sås. Om jag hade varit Tobbe nu så hade jag aldrig satt mig i bilen. Jag fattar inte hur han vågar när det liksom är halt ute, det är snö. Jag har aldrig kört när det har varit snö ute överhuvudtaget. Så jag fattar liksom inte hur han ens vågar. Jag tror att han kommer köra in i en stolpe eller något. Garantibror. Då blir det riktigt, riktigt, riktigt duktig tycker jag. Mm. Faktiskt. Nej, men det här var svinkul faktiskt. Nu ska jag fan ta tag i det här. Den här vill jag inte köra. Kör sakta lekande barn. Ja, alltså, kör sakta bara. Det går bra. Jag vill inte ha livet av några barn. Du fixar det här. Får vi möte, då kommer jag ihåg att Jocke varit helt stirrig. Du fixade det skitbra. Gjorde det? Ja, tycker jag. Nu har vi problem här. Jag har ju bara bott i det här huset i 2 dagar typ, så vi hittar inte tillbaka på riktigt. Vi får åka och leta lite. Här känner jag igen mig i alla fall. Här har vi åkt, eller hur? Ja, det har vi gjort. Ja, det är det här kåken jag sa. Vad fan, vad fina hus det var här. Åkte... Och här är märsan du såg. Ja, alltså nej. Nu kommer vi... Alltså folk måste tro att vi inte var i huvudet nu. Nu är det tredje barvet här.
Nu. Du var ju färdiga och vad blir det för betyg? Jag vill ge dig en 7 på en 10-gradig skala. Det är fasen bra alltså. Ja. Han har utvecklats sjukt mycket verkligen. Riktigt, riktigt mycket. Nej, men det här var kul. Vi måste köra fler gånger. Absolut. Brofist. Oh my god, jag är helt slut. Alltså, jag har dragit ner alla listor här. Jag är helt förstörd. Bra jobbat. Nej, jag skojar bara. Jag har varit ner och käkat mat faktiskt. Så det är han som har dragit ner alla listor. Men nu är det typ klart här. Så nu imorgon ska vi... Eller inte vi, men imorgon ska de måla. Så det kommer bli fett. Hej lilla katten. Katten, musen, 10 000. Välkommen hem. Tobbe och jag kunde inte låta bli. Vi var tvungna att kolla in grillen vi ska i sommar vid poolen. Det här blir mumma kardinumma. Eller vad säger man? Grillen är ju typ flera meter bred. Så det här är bara en liten del. Här har vi kyl och grejer. Förstår iskall Cola Zero ute vid poolen. Jag kommer ju bara smälta. Va? Är det här grillen? Ja, det är kylskåpet. Va? Är det sådär stort? Ska vi ta ett par steg? Ja. Ja. Nej, nu trampar du med flit. Men du, med det. Nu måste vi springa snabbare. Jag vill ju springa ja, vänta, på vänta då, vänta då. Jag tror det blir mer träning för mig faktiskt. Vi tänkte ha en stor spegel liksom över badkaret i det stora badrummet. Vi har bara ett badkar men anyways. Vi har massa speglar så att vi ska välja ut där nu. Ja, så jag ska bära in dem. Men herregud, du vet du kan bära med tröjan också. Det är varmt här inne. Jag hoppas ju det blir den här spegeln. Den här är riktigt nice. Den här spegeln är ju som den i Oculus. Om man stirrar för länge in i den så dör man typ. Då säger spegeln åt och gör helt sjuka grejer. En gång satt Daniel och typ dansade framför spegeln typ i någon clowndräkt. Spegel, spegel på väggen där. Säg mig, vem är vackrast i världen är? Joakim såklart. Tack, jag visste det. Det blir du som får hänga på väggen. Han är så schysst. Tobbe! Jag vill inte verka för stark i bloggen som du hjälper mig med när som folk inte fattar att jag är jättestark. Vart går du med nu då? Badrummet. Flåsa nu Tobbe så de tror att jag är stark. Tobbe tycker det är skitjobbigt så jag tar den tunga delen här bak. Va? Kan det gå? Vi trodde att det skulle vara för bra för det var sant att bara köpa ett hus här. Men vi har fått vattenläcka här och det är inte någonting som har läckt liksom från och med nu. Utan det här har läckt pågått väldigt länge och nu är det kaos. Det är så här, vi vill inte säga någonting från början för att vi tänkte att det var ett ganska litet fel. Och det är det här elementet här inne som har stått och läckt väldigt, väldigt länge. För att man ser det på golvlis och så här saker att det är liksom, det syns att det läckt länge och lite så här pluggar har varit rostiga och så här saker. Nu har alltså vattnet gått så långt så det har gått in i väggen, ner i tvättstugan, in i elskåpet och korslutit hela huset. Så nu har vi problem. Ja, nu är det war alltså. Kan alla tagga Anders Ölvegård, alltså arga snickaren på fuskbyggarna på hans Instagram och gå in och kolla på den här videon för vi behöver hit honom. Nu är det konstigt ljus här och det beror på att vi måste ha en ficklampa tänd mot mig för att det finns ingen el i huset längre. Här uppe ligger rummet med det trasiga elementet precis ovanför oss. Då har det alltså rullit ner vatten i väggarna, ner i det här hålet och ner i torrskåpet. Det är nummer 1, det var det första jag märkte. Men sen märker vi att jag även rullit ner i den här lampan i taket. Det ligger alltså vatten i hela kåpan här. Sen märker jag att strömmen går, då går jag hit. Jag känner att det luktar bränd el. Då går jag hit och ska stänga av huvudbrytaren, bara för säkerhets skull. Daniel får vatten i ansiktet och jag får en stöt. Här nere har det alltså runnit, det är vattenpeller här nere fortfarande. Så det har alltså runnit vatten rakt genom hela elskåpet. Vilket är direkt livsfara. Golvlisten där uppe vid elementet, på den ser man att det har läckt väldigt, väldigt länge. För den är alltså nästan rutten, den har tappat all färg och den är liksom mjuk i nederkant. Man ser även på den här pluggen sitter elementet att den har alltså rostat, så den har ju rostat sönder. Så det här har läckt väldigt länge. Plus att det är rostfärg på golvet, så det är någonting de visste om. Jag försöker stå här vid spisen och andas lite och lugna ner mig, men jag är så sjukt förbannad. För man visste om det här felet och inte säger någonting och låter en familj med hundar flytta in här. Och hundarna sprang där inne, alltså det bara kokar i mig när jag vet såna här grejer. Jävla fifflar och folk som lurar, alltså det är spy på alltså. Jag kommer till besiktningsman, elektriker, rubbe, så får de gå igenom allting, för det här går ju under dolda fel. Och är det tillräckligt många att det inte stämmer överens med gamla besiktningsprotokollet, då blir det ju stämning alltså. Nej, usch vad irriterad jag blir alltså. Och ingen el heller.
Ja, nu har jag kollat lite bättre och jag ser ännu mer tecken på att de faktiskt visste om de här problemen innan. Här borta har du spruckit på väggen, det var precis nyligen spacklat. Här precis i anslutning till elskåpet har man alltså tagit upp en lucka nyligen. Vilket jag tror att de har torkat ur väggen här innan. Här ser man till och med om man drar med handen så att det fortfarande är en slipdamm kvar. Så det är precis nyligen gjort och det oroar mig faktiskt. Jonna blir lite ledsen och stressad när det händer såna här saker, men vi kommer att ordna det. Alltså, har de vetat om det här och vi tar hit folk så kommer det inte bli roligt för dem. Men det är så tråkigt när allting har verkligen satt på plats och vi bara såhär, shit, nu går det bra. Och vi fixar det här liksom och sen bara... Ja, det var ju tråkigt om man fick riva typ halva sidan av huset. Ja, det är en annan sak om det är en vägg som är ful eller alltså något sånt. Eller en golv som är trasigt. Men en vattenläcka är ju en helt annan sak. Men vi fixar det här, det gör vi alltid. Teamwork. Det som är så tråkigt med allt det här är ju att det händer precis nu. Eller det är ju i och för sig bra att det händer precis nu. Men att de inte har sagt någonting till oss. De har liksom inte... Vi vet att det här har pågått ett bra tag. Eftersom att det finns... Vi ser att det har pågått ett bra tag. Liksom. Det är inte någonting som händer över en natt. Och det har rostat och det har läckt liksom. Så det är väldigt tråkigt att de inte har liksom tagit det här med oss. Och att vi faktiskt har kunnat lösa det tillsammans. Jag förstår inte varför man döljer någonting så här och sen bara drar. För mig är det liksom helt... ofattbart att man gör så mot människor. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga riktigt, utan jag är helt stum. Jag tycker att det är skittråkigt. Jag tycker att vi får se vad vi ska göra nu och hur lösa det här, men... Det som är väldigt positivt är att vi har världens bästa vänner som hjälper till. Jag vet inte vad vi skulle göra annars. Det har jag skrivit min blogg varje dag nu som vi har flyttat in hit. Wow, att, vilka alltså, vänner! Det är helt tittare. Fantastiskt, ja men verkligen. Vi ska väl gå och försöka lugna ner oss för att nu har Tobbe hittat ännu mer grejer och tydligen så är det här felet blir bara värre och värre och större så jag får alltså panik. Köp hus sa de, det blir kul sa de. Ja, de sa det. Ja. Ja, nej men ni kommer få hänga med oss och kolla på allt det här och vi kommer som sagt berätta om alla de här felen och vad vi nu hittar under natten och allting. Men det blir mörkt nu, det kommer inte gå att filma. Så vi får ses imorgon istället, vi kommer dokumentera allt som händer. Elektrik kommer hit och så ber vi till Gud att man typ inte behöver riva halva huset. Så finns det någon av er som är elektriker eller någonting och som vet vad vi kan göra eller vad vi ska göra så kommentera nedanför. Vi vet ju såklart att vi ska ta hit någon och mäta fukt. Men vi behöver ju mer än så. Ja, tipsa på med allting. Mm. Och tagga Anders Ölvegård och fuskbyggarna. För vi vill verkligen ha hit dem och kolla hur mycket vi har blivit blåsta. För det här känns som alla som vi har haft hit som är ändå så här proffsarbetare hittills. Säger att det är på gränsen till bedrägeri alltså. Så det, nej, det gör mig bara irriterad. Nu slutar vi prata om det. Vi syns imorgon. Ni är bäst i alla fall. Vi älskar er så sjukt mycket. Vi är så glada att ha er. Mm.